Ja, hej Carl. Varför är internet viktigt i skolan? Internet är viktigt i skolan av så många olika skäl, men det kanske mest viktiga skälet till varför internet är viktigt i skolan, det är för att samhället till så stor del är integrerat med internet och den kontext som internet handlar om. Så att välja bort internet, det är som att välja bort en del av samhället idag. Så det finns egentligen inga rimliga skäl till att inte ha internet i skolan. Hur kan man arbeta med det då, tycker du? Det finns jättemånga sätt att arbeta med internet, men det kanske vanligaste sättet är ju att man använder internet som en informationskontext där man hämtar och sovrar och söker efter information. Men jag hade gärna velat se att vi förhåller oss till internet mer som en plats där man kan göra, experimentera, utforska och möta kontexter. Och till den ändan finns det väldigt många olika verktyg idag för att kunna uppnå det på ett ganska enkelt sätt. Vad tycker du som ett verktyg som webbstjärnan då? Är det ett lovvärt initiativ och varför? Webbstjärnan är ju precis ett typexempel på en kontext där man faktiskt använder internet för att göra någonting. Man skriver bloggar, möter läsare, diskuterar och skapar. Så på det sättet så är både internet och i förlängningen webbstjärnan i en sån kontext en jättefin miljö att vara. Till sist då, vi har pratat väldigt mycket om dels entreprenöriellt lärande och innovativt lärande här i skolan idag. Hur tycker du att man kan implementera dem i skolan? Det finns ju jättemycket ord för att beskriva vad lärande är. Och för mig så är entreprenöriellt lärande väldigt mycket en fråga om att göra, pröva, utmana och utforska. Och det är ju någonting vi i skolan har hållit på med egentligen och tänkt kring sedan John Dewey och Maria Montessoris tid. Så det är inget nytt egentligen, det är mest nya ord för att beskriva ett viktigt företeelse, ett sammanhang som spelar en stor roll. Och vad jag skulle säga att det handlar mycket om, det är att just våga pröva och göra och experimentera och utforska. Tack så jättemycket.